Det är bra balans hela vägen också. Sving, kvinga. Du känner det blir lite mer, det händer, när det händer något så går det lite snabbare när man kommer med fart liksom. Men den, var, den ser ju supercool ut. Bra fönster. Jag ser någonting att följa med. Eller bara tur mot att vara med. Jag vet. Känns som mamma gör det. Hur är det skoar där? Ja, det är Moa, hon redan bestämt. Allt är så naturligt liksom. Ja, det är... Ja, ja, ja.